Först vill jag höra lite vad ni tyckte om provet som inte är rättat ännu. Jag håller på. Jag tyckte det var kul. Det var mycket så här frågor om att spekulera och sånt. Ja, men jag uppskattade det. Det var roligt faktiskt. En del avskyr det. Jag var en elev nere. Jag var i skolan igår och hade en efterslänta elev. Och han kom ner och skrek åt mig. Det stämmer spannmål, det stod inte i boken. Nej, det är så i verkligheten, sa jag till honom. Mycket som inte står i boken, eller hur? Ja. Jag tyckte det var lite svårt att rita på det där programmet. Ja, det är hopplöst. Och sen så suddade jag, så jag förlorade fett mycket tid. Ja, jag skulle inte rekommendera det längre. Ja, jag håller med. Jag vet inte ens om det är typ synbart vad jag har gjort. Nej, den där kon var ju lite speciell, måste jag säga. Jag skrev ju ändå att det var en ko, så det skulle inte förstå. Ja, men det var ju, det är samma med mina kojätter ju. Jag ritar en ko och så blir det en get. Men i och för sig, det hade kunnat funka där också i sammanhang. Ja. Men jag har inte, jag har bara ögnat igenom lite snabbt. Nej, alltså det är ju samma med den här som datorn som jag har nu, va, med den här. Jag har en sån här penna då. Och jag tycker det är jättesvårt att rita med den här pennan på skärmen. Det halkar ju liksom omkring, eller hur? Och där är det inte ens en penna, utan där ska ni rita med musen, eller hur? Så att ja, jag får väl försöka undvika sådana rita frågor. Men frånsett det då. Var det innehållet, var det ungefär som ni hade förväntat er? Eller? Ja. Ja, det var det. Men man fick utmana sig själv lite grann med dina frågor. Man behövde ta fram all information som man har samlat på sig. Men det, jag gillar det. Ja. Och sen, ibland måste man faktiskt chansa lite också. Det är ju så. Nu har jag ju i och för sig, det skrev jag inte nu, men jag har ju det systemet att man får 0 poäng om man inte kryssar i någonting som skulle vara ikryssat. Och så får man -1 om man kryssar i någonting som inte skulle vara ikryssat. Och där straffar sig lite chansning kanske då. Men där, jag menar sådana här som Ösbysjön där till exempel. Om man inte är säker så kanske man kan, ändå kan försöka tänka lite högt i alla fall. För att en sak är ju säker, skriver man inget svar alls, då får man 0 poäng. Så är det ju. Jag hann inte med sista frågan. Jag hade 10 minuter kvar där, så att det var rätt kört. Ja, nu vet jag inte vad sista var, för att det är ju slumpmässigt. Ja, just det, men det var Ösbysjön. Det var Ösbysjön, ja. Ja, den jag tycker om den där frågan. Den finns ju på riktigt dessutom, sjön. Man kan åka dit och titta på den. Jag badade när jag var liten där. Om man tittar på flygbilden, det syns inte, men de har ju faktiskt ett stall bredvid där, mitt i Djursholm. Ganska lyxigt. Hästar som betar. Inte så bra för sjön, kan jag säga. Ja. Då är det genetiken här, och det är ett ganska mastigt kapitel, men intressant, roligt, spännande. Det är ju det område kanske som det händer mest inom biologin just nu, så är det molekylärgenetiken. Och det kommer ju nya saker nästan varje månad. Och vi kommer ju då i beröring också tyvärr, men med virusproduktion och sånt. Det kommer vi in på här. Och jag tycker det är väldigt mycket som saknas i den offentliga informationen som har varit under det här året. Snart ett år faktiskt. Corona-året. Det är inte längre, det känns som en evighet, eller hur? Men jag tycker man liksom, man har ingen folkupplysning om vad. Men det kan vi täcka upp nu. Och
Jag tänker göra så här idag då. Det finns en hel del material som jag redan har länkat till lektioner som jag gjorde förra kursen. Och det blir liksom repetition, tårta på tårta om man ska köra dem igen. Men jag kommer då att, det är en del saker som jag kanske inte tog med på de där filmerna som jag kommer börja med nu. Men sen kommer jag att leda in er på dem. Vi ska titta lite på boken också. Och den här veckan så är det då grunderna i genetiken. Och jag ska börja med en liten historik faktiskt. Och för det finns ingen i boken. Absolut noll. Och sedan är det DNA-molekylen. Replikation, alltså hur den kopierar sig. Det är de sakerna som jag kommer beröra idag och kanske inte håller på till inte till 12 i alla fall. För att det ligger ute så mycket bra material som ni kan jobba med redan. Och då ska vi se om jag kan öppna ett dela en bildskärm igen. Ulf, jag bara ställer nästan. Ja. Ja. Kommer vi läsa någonting om CRISPR-tekniken? Ja, okay. Det tänkte jag ha på det här som jag inte, det borde jag vara bra att påminna om. Vi ska ju ha i slutet av den här blocket med genetik så hade jag förra kursen, eller har jag haft på alla kurser, ett grupparbete. Och då blir en del jätteglada och andra blir jätteförskräckta. Och hur gör man det då när man inte får vara i skolan? Vi gjorde så, man kan ju skapa rum här också. Det har inte jag kört med i Teams. Man kan skapa grupprum, där ser ni grupprum där uppe. Ja, ni ser inte för jag har inte delat skärmen. Men då gjorde vi så att man fick via en enkät. Så fick man anmäla sig till ett ämne i och det gällde genetik och såna här etiska frågeställningar. Och ett av de ämnena var CRISPR-Cas. Och sedan fick kursdeltagarna kontakta varandra själva och dela upp arbetet, max 4 i en grupp. Och sen fick man redovisa här. Och alltså dela skärm, PowerPoint kanske då. En del valde på förra kursen att redovisa i skolan, det gick då i alla fall. Och det där gick faktiskt riktigt bra. Sen var det en del som inte ville jobba i grupp och då sa jag, då får ni lämna in men inte någon text den här gången. Nej tack. Då vill jag ha en PowerPoint-presentation med era egna kommentarer. En presentation med röst. Det står i Skolverkets målbeskrivning att det ska ingå. Så att, inte bara skriva text och kopiera text och skicka nej tack, jag har så mycket ändå. Och jag fick in några sådana där bildspel. Jag tyckte det var jättebra faktiskt. Var du intresserad av CRISPR-Cas förresten? Jag såg såg på Netflix så har de en serie som heter Explained. Ja. Och då går de igenom lite hur man kan genmanipulera och liknande med CRISPR-tekniken bland annat. Ja. Så jag tänkte om vi skulle läsa om det eller om det var något som... Eftersom att jag tyckte det kan vara kul att läsa om det själv också i sådana fall. Ja, det finns ju inte i våran bok till exempel för det kom senare tror jag. Jag har mixed feelings om teknik, inte om tekniken men hur den används. Och sen tycker jag att det var lite konstigt att Nobelpriset gavs till en metod och inte till de här upptäckterna som de här två kvinnorna hade gjort faktiskt om både om virus och bakterier. De glömde liksom upp de här basala grundforskningsupptäckterna och så prisade de metoden som kom som en sidoeffekt. Jag tyckte det var jättemärkligt. Men vi ska ju ta upp det på kursen, det måste vi ju.
det är ju självklart. Men som sagt, förra kurserna så har vi haft två gånger har jag haft det som ämne då när det gäller det här med etik och provet kontra och risker och fördelar och så vidare. Så där har du en möjlighet att välja det ämnet och så får du redovisa det då. Perfekt, tack. Då ska vi se om jag kan få upp den där ett ögonblick. Jag ska bara stänga lite grejer här. Jag hade ju PowerPoint öppet. Där har jag den. Då ska vi se. Så. Då ska jag dela skärm. Jag klarar det. Ser ni att det står genetik där nu? Jajamensan. Ja. Då är det så att jag har bara gjort såna här videolektioner på det här. Men då tänkte jag bara göra som jag gjorde förra gången. Eftersom jag inte hade någon PowerPoint på det här så blir det då att jag fyller i vart efter helt enkelt. Och så sparar jag det här då. Lägger ut. Det som de inte alls har med då, det är i det historien här bakom genetik. Förresten, genetik, vad är det läran om egentligen? Hur kan vi skriva? Om DNA, eller? Ja, DNA kom ju 1953, så att det började tidigare. Man kan väl säga så här. Hur arvslära hette det en gång i tiden faktiskt. Och kunskap har man ju haft om det här i kanske 10 000 år. Naturligtvis, vi är inte dumma i huvudet. Vi har ju samma hjärna förresten som vi har haft i kanske 100 000 år. Det är ingen större skillnad. Så att människan, ja, frågan man börjar undra om kanske vi blir dummare till och med. Jag vet inte, för att vi har vetenskap och kan en massa saker och sen så handlar vi tvärs emot vetenskapen, eller hur? Det är ganska fantastiskt. Men när det gäller det här då så har man bland de här kilskriftstavlorna, lertavlor från Babylonien, alltså tvåflodsdeltat mellan Eufrat och Tigris, nuvarande Bagdad, va? Söder om någonstans där, hittat sådana här, vad ska man kalla det för, släkttavlor för hästar. Alltså vi... Ungefär som man har idag också, alltså man avlar fram bra hästar, då vill man veta vilken häst var bra att para med vilken och så vidare. Och så att, och ni vet ju, vad heter de uppe i, inte mongolerna, de som rider så mycket där uppe i, mitt i Ryssland, på hög, vad heter det folket där? De har ju kunnat det här med hästar också i urminnes tider. Jag hade ju en elev därifrån och då frågade jag om han, vet ni vilka jag menar? De bor i tält. Nej. Vad heter de? Va? I Bergström. Vadå? Nomader. Nej, de heter, titta, det bens. Jag hade är det beduiner? Nej, inte beduiner. De är det högt upp i bergen mitt i gränsen mellan Kina och Ryssland. Tibet, inte Tibet. Ja, jag kommer på det snart. Vadå? Hör inte. I vilket fall så har de kunnat avla hästar. Vadå? Det var dåligt ljud. De har kunnat avla fram hästar
Som sagt, jag hade en elev och jag frågade, hade ni hästar då? Ja, så han, jag lärde mig rida före jag lärde mig gå, sa han. Men vi hade bara 9 hästar, sa han. Ja, i alla fall. Och de har också kunnat det här med förstå det här att man kan få fram och få fram bra hästar genom att välja ut. Och naturligtvis har man ju haft kunskap, inte vetenskap, men kunskap om arvet, att det är någonting som blandas, någonting som kommer från mamma och någonting från pappa, och man kan se likhet och så vidare. Och sen är det också det här med incest, det är väldigt sällsynt faktiskt. Och man har hittat det hos en sån här ursprungsbefolkning ute i Stilla havet någonstans. Och det var väl en, ja, fram till för en 50 år sedan till och med. Och de bedrev incest, de liksom blandade sig hur som helst. Men inom familjerna. Men de hade inte kopplat ihop samlaget med barn alls. De hade en annan historia, att barn kom till på något annat sätt. Så de hade ingen koppling däremellan, liksom att 9 månader senare så kommer ut någonting här. Men det har alla andra har det, och så man måste ha haft kunskap, naturlig kunskap om det här. Den här centileserna som man kallar dem, som är, lever på en ö i utanför Andaman Islands, Indiska oceanen. De kommer ursprungligen från Afrika och de lever på ett korallrev där. Det är 300 individer. Och de har inte haft någon som helst fysisk kontakt med andra. De har bott där i 80 000 år, tror man. Och så fort någon närmar sig utifrån så blir den dödad. En giftpil. Och det är ett fantastiskt litet folkspillra där. De lever på fåglar och fisk. De odlar ingenting, utan de lever enbart på korallrevet där. Och man har lite videofilmer och så. Nu kan ni slå upp Centilis, tror jag de kallas för. Och de verkar se friska ut alltså. Och då tycker man, ja men om de är 350 individer, det måste ju bli inavel. Ja men om de inte har strikta regler, och det måste de ha. De måste ha strikta regler för vem som får vara med vem. Och därigenom så har de lyckats undvika uppenbarligen. Man brukar säga att 100 individer brukar vara gränser för det där, att det ska uppstå en massa ärftliga sjukdomar. Så att kunskap om det här har funnits. Judarna skrev jag, och det är ju det här med blödarsjuka då. Det är ju inte bara judar som låter omskära pojkar när de är nyfödda. Man tar bort en del av förhuden för att visa förbindelsen med att man är det utvalda folket. Det bedrivs även i bland muslimer, tror jag också. Och framförallt i USA är det väldigt vanligt bland många kristna också. Men om man då har blödarsjuka så blöder man alldeles förfärligt. Och då fick, om man fick en sån här pojke och fick en pojke till, då fick man dispens från det här med omskärelsen, för att man förstod att det var farligt, så att säga. Så att det har funnits kunskap om arvet på olika sätt. Sen har vi ju den store tänkaren Aristoteles då, som var otrolig. Det är ju faktiskt den moderna naturvetenskapens fader nästan. Han tänkte väldigt mycket rätt, men ibland tänkte han fel. Och där kom det här då med att det som kommer från mannen, det är någonting som tas ut från blodet, den sädesvätskan. Det kommer från mannens blod. Och sen blandas det med kvinnans, någonting från kvinnans blod, och sen så blir det barn.
Och sen har det med temperatur och vindar och sånt där att göra också. Och den här uppfattningen om att det är en blandning av olika vätskor, den har funnits i ända fram, ja, även Linné, fram på 1700-talet alltså. Och den finns kvar i språket. Man talar om att blod flyter tjockare än vatten, va? Att man är alltid sina släktingar närmast och så. Blodshämnd och man sa att adeln har blott blod och sånt där. Så att det finns kvar i språkbruket det här med att, men nu vet vi ju att ja, de vita blodkropparna har visserligen cellkärna, men de röda har ju inte ens någon arvsmassa. Ingen, de har ingen cellkärna. Och det har absolut ingenting. Alltså fostret har ju sin egen blodgrupp till och med och allting. Så att det är absolut inte någon blandning från blodet. Och sen kommer vi då till och det här, och dessutom, om det nu skulle vara en blandning av vätskor så att säga, då skulle vi ju bli mer och mer lika varandra hela tiden. Om man blandar saft och vatten, då blir det lite ljusare. Och sen tar man och blandar det igen med lite saft. Blir det, till slut så får man ju bara något blask, va? Något urvattnat. Men så är det ju inte, utan syskon kan ju vara väldigt olika faktiskt från samma föräldrar. Vi kommer fram till här så småningom i kursen här att inget syskon är det andra likt. Inte ens könscellerna, äggcellerna eller sädescellerna, finns inte två som är exakt lika varandra. Det är ganska fantastiskt. Men då kommer vi fram så småningom då till Linné, alltså på 1700-talet, de visste ju det här med, Linné var ju väldigt duktig på det här med blommornas fortplantning framförallt, och det här med pollen och blomma och honblomma och hanblomma och så. Det hade man ju väldigt stor koll på 1700-talet. Men fortfarande så var det där, vad är det egentligen som bestämmer egenskaperna hos avkomman så att säga, och var finns det någonstans? Och då har vi ju Darwin. Han var ju helt ute och seglade på det här området. Han menade då att det samlades in information från olika kroppsdelar inför varje befruktning så att säga. Och sen var det så att säga ett urval av egenskaper som fanns just då i kroppen som förenades med varandra. Och där var han, trots att sin noggrannhet, så var han väldigt fel ute alltså. Och återigen så faktiskt Darwin anslöt alltså till Aristoteles faktiskt. Men sen har vi då den som brukar kallas för den moderna genetikens fader, och det är inte Darwin, inte alls, utan det är den här Gregor Mendel, och nu har inte jag böckerna här som jag har i skolan, men han var abbot på ett stort kloster i Böhmen, det nuvarande Tjeckien tror jag, Brno heter det tror jag idag. Men innan dess hade han utbildat sig som naturvetare, forskare. Han hade studerat hos Doppler bland annat i Wien. Doppler är ju känd för Dopplereffekten. Någon som vet vad det är? Dopplereffekten? Ja, det är det här ljudet som polisbilar har. Att det, liksom, det blir starkare och starkare och starkare när de kommer emot dig. Men sen så blir det svagare och svagare och svagare när de åker ifrån dig. Eller? Ja. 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 Exakt. Det är fysik alltså. Så att han framställs i böckerna även i vår bok som någon enkel trädgårdsmästarmunk så där som höll på lite i trädgården och påta. Nej. Han var alltså, det som han inte kunde om växtförädling på 1800-talet, det är inte värt att veta.
och fysik dessutom. Han var alltså en genuin forskare, naturvetare. Men han var också augustinermunk, tror jag det var. Jag kommer inte ihåg vilken orden. Och sen blev han abbot i ett jättekloster. Enormt, jag sätter på bild. Och då fortsatte han med sina växtförsök. Och 1860 så publicerade han en liten bok som hette Försök med växtbastarder. Så tror jag den heter faktiskt. Och den blev inte känd. Då hade ju redan Darwin kommit ut med sin bok om arternas uppkomst. Ska vi se. Vad är en bastard förresten? Det är ett barn som föds utanför ett äktenskap. Ja, det är det vulgära. Ja, det är bastard på engelska. Men bastard är hybrid helt enkelt, kan man väl säga. Det är en korsning så att säga på den tiden. Och han gjorde cirka ett antal korsningar. Han undrade, han höll på med ärtor helt enkelt. Och de kan ha vita eller blå eller röda eller rosa blommor. Och han förundrades över hur han kunde få vit. Hans otroliga utrustning, det var en pensel och en sax. En pensel och en sax. Med saxen kunde han klippa bort ståndare. Med penseln kunde han föra över pollen till märket som ni hade ju på blommans byggnad. Ja. Ja, tror du att det där information som gjort med det har visat har skapat stora problem för mänskligheten? Vadå? Jag menar inom växtbastarden, de här ärtorna. Ja. Man visar exempel för många, så kan det möjligt visa att många inte göra det en ettor. Att man kan göra, menar du? Ja, annat än ettor. Bara för att den informationen var intressant den tiden. Jag förstår inte riktigt, men jag menar, att du kan korsa fram, menar du? Ja, annat än ettor. Typ sådär djur. Även någon annan. Så jag undrar om det där var det hemska. Vilket det är. Men med Mendel brukar man inte förena någonting hemskt. Sett, utan han ville ju bara förstå så att säga. Ja, det funkar det. Jag undrar, det är information som har visat till andra. Så jag tänkte att de andra hade andra testar det där försöket själv. Det undrar. Om det är möjligt. Varför brukar man beteckna Gregor Mendel som den moderna genetikens fader? Därför att Darwin, han förstod inte att arvet bestäms av arvsfaktorer. Och arvsfaktorer, utan han var mera inne på det aristoteliska. Det var Gregor Mendel som uppfann ordet arvsfaktor. Och idag kallar vi det inte för arvsfaktorer utan för gener. Va? Han kunde alltså, vi kommer gå igenom det här nästa vecka. Han kunde alltså få fram vita blommor från enbart röda. Och hur kan de, vad kommer det vita färgen ifrån om det är om föräldragenerationen är bara röda blommor? Då måste det finnas någonting som är dolt, så att säga, dolda egenskaper. Och skriver jag så här. Arvet bestäms av dolda av arvsfaktorer.
om kan vara dolda. De kan gömma sig i cellerna så att säga. Och han kunde till slut då han kunde veta innan han gjorde en sån här korsning vad det skulle bli för fördelning mellan vita och röda blommor till exempel. Han hade 350 blommor i varje försök och så. Och det var ju då som han gjorde såna här korsningsscheman och sånt. Och konstanta, alltså inte blandning, ej blandning. Alltså det är inte blandning av vätskor eller någonting sånt. Utan det är snarare en sorts information. Och det är ju precis vad gener är, det är en information. Och det är därför man brukar betrakta Mendel som den moderna genetikens fader. Darwin, han kom ju, honom ska vi ta upp sen med evolutionen. Men han kom ju med sin bok 1853. Men då hade han inte, då var inte den här Mendels bok, skriver jag här, blev känd först 1898. Så att han hade skrivit den där, han hade skrivit ett brev till och med till Darwin, för Darwin var känd, Mendel, och berättat om sina försök. Och det brevet hittade man när Darwin var död, oöppnat. Så att man undrar vad det hade hänt om han hade öppnat det. Det hade kanske sett helt annorlunda ut. För då hade han förstått mer av sina teorier. Ja. Så när det gäller kostningen som George Mendel har introducerat. Så, ja. Han. Ja, det är kostningen som jag menade. Om jag undrar hur många har hanterat informationen om kostningen från Götz Mendel under det här året. Typ använder de den korsningen? Ja, det är ju en liten anteckningsbok egentligen det där. Jag har den på skolan som han kom ut med. Och där han beskriver sina försök helt enkelt. Och hur han då kunde så att säga göra korsningsscheman och förutse fördelningen. Och då, han pratar också dominanta och recessiva. Och då beskriver han ju också att en del kommer från det hanliga blomman och en annan del från den honliga. Och han hade helt rätt, för att vi har ju dubblerat allting. Va? Vi har ju 23 kromosomer från mamma och 23 från pappa. Så att han var ju helt rätt ute med det här. Sedan är det att den här Mendels genetik, den går inte att applicera på alla egenskaper och så, på vissa. Och den har betytt enormt mycket just för att ta fram nya växt. Det är Mendels genetik fortfarande, nya växtsorter. Och ta fram bättre mjölkkor och hästar och hundar inte minst. Det är Mendels genetik alltihopa. Fortfarande, ja. Alltså. Okej, okay, alltså jag tänkte att jag skulle ta upp om sådär hybrider som mull och så ligra och sånt. På den över. Ja, det kommer vi till. Hybrider, ja. Ja, och så vidare. Det här är ju nu inte hybrider egentligen, utan det var ju samma art. Det var ju bara varieteter inom samma art, så att säga, variation. Så att Darwin, han hade ju sett allt det här, men han förstod ju inte liksom hur det fungerade riktigt, Darwin. Och han var faktiskt helt fel ute med just arvsläran då, Darwins. Ja, ja. Men från 1898 så blev det en kick. Och då hände det väldigt mycket fram till då 1900. Och det ska vi väl ta med här då, tar vi nästa. Ja, vad vill du säga? Ja,
Det är det där om försöket och korsningen som har introducerats under året. Leder till sådär hybrid som exempel och mutationer. Ja, ja. Mutationer, det kom ju på 40-talet då. Ordet mutation och så. Så Wilkins. Det här är ju då också några som vi måste ha koll på. Och nu är vi framme 1900. På 40-talet så, alltså ordet gen förresten, det kom 1903. Och det var en dansk som hette Johannesen som föreslog det. Innan så talade man om arvsfaktorer. Och det var växtförädling det handlade om. Och Sverige och Danmark var i framkant med växtförädling. I Alnarp finns kvar fortfarande i Skåne. Och det är faktiskt svenskar som tog fram det här riset som inte lägger sig i vatten. Utan det står, den gröna revolutionen brukar man prata om. Och det var väl på 40-talet. Och som har betytt enormt mycket för att kunna få fram mat till alla miljoner människor, framförallt i Asien då. Ris är ju otroligt viktigt i hela Asien. Jag är ju gift med filippinska, det ska vara ris varje dag, annars blir det depression. Så är det. Nå. Och då blev det en kapplöpning här. Då hade man ju alltså identifierat det här med arvsfaktorer. Men var fanns de någonstans? Var fanns informationen? Jo, den måste väl finnas i de här könscellerna då. I pollen hos växter och i äggcellerna där. Och äggcellen hos däggdjur och så äggceller och sädesceller. Det är ju det som förenas, så att säga. Det visste man ju. Mikroskop fanns ju. Och så. Men var finns den här informationen och hur finns den? Och då blev det en kapplöpning. Det fanns olika försök, de är beskrivna i boken tror jag. Och till slut så kunde man identifiera att det finns i cellkärnan hos könscellerna. Men i cellkärnan kunde man då identifiera protein och det som vi kallar för DNA. Och då visste man inte. Var det i proteinet eller i DNA som den här informationen fanns? Och då var det några försök 1947 tror jag som kom fram till att det är DNA. Men DNA-molekylen hade man bara några suddiga kristallografbilder på. Och förstod inte alls hur den kunde innehålla någon sån här information. Men då kom de här tre Nobelpristagarna. Watson är mest känd. Wilkins blev inte känd alls egentligen, konstigt nog. Och kunde beskriva DNA-molekylen. Århundradets upptäckt. Och det gjorde de faktiskt utan egentligen att göra några egna experiment alls. De klippte lite pappbitar och klippt och klistrade. Watson var biolog, en ung kille. Och han amerikan. Och han studerade i England. Och då träffade han på puben där Crick som var lite äldre. Och som var jätteduktig på. Han höll på med såna här kristallografibilder. Alltså man bestrålade cellkärnor med röntgenstrålning och så fick man negativa bilder helt enkelt. Och då kunde man se strukturen, naturligtvis mikroskop. Men Crick kunde inte så mycket biologi då. Så att, och sen Wilkins hade ingen kontakt med de andra två. Han var en av dem som hade tagit fram kunskaper om atomkärnan så att det blev möjligt att göra atombomben. Och när atombomben kom då, fälldes 45 var det väl, så blev han chockad, förskräckt och insåg att det här har jag hjälpt till med att få fram.
Så han lämnade all fysik, all atomforskning totalt. Och började då att istället försöka få fram bilder på DNA. Och då var det hans assistent, hon heter Rosalind Franklin. Och hon var väldigt nära att beskriva den här molekylen alldeles rätt. Men så fick hon bröstcancer och dog ganska ung. Watson hade då... det var flera som ville vara först och upptäcka det här. Watson, han var inne på hennes kontor när hon inte var där. Så såg han en bild och stod han den. Det var inte så snällt. Och så fick han Nobelpris. Ja, så går det till. I alla fall så beskrev de här tre herrarna hur DNA-molekylen var uppbyggd. Och det där har jag nog på filmen sen. Och sen... är det då Crick som kom inte jag bara några år senare då proteinsyntesen beskrivs då hur protein kan bildas från den här DNA-molekylen. Det var Crick. Jag kommer inte ihåg årtalet där faktiskt. Och det kommer ni att lära er nu då, precis det som han. Men det är 50-talet. Och sen kommer ju naturligtvis, jag kan inte dra hela historien, men sen kommer ju den moderna molekylärgenetiken. På 80-talet så kunde alltså man väldigt mödosamt kunde man ta fram den genetiska koden. Det tog ju flera dagar att få fram några hundra sådana här kvävebaser. Ja, så tar man en sked jord och slänger ner i en tratt i en maskin, trycker på en knapp. Och så några timmar senare så finns allt DNA som finns i den där jorden, levande och dött material, finns upplistat på en dator. Och så kan man gå in och identifiera arter och allt möjligt där. Helt otroligt, va? Och det är ju det som de gör idag med PCR-tekniken nu med de här, för att kartlägga om man har corona, om man bär på coronavirus. Det var ju omöjligt på 80-talet. Det är först nu på senare år som man kan göra det här. Så att jag kan ju bara ta något årtal här, för 1995 tror jag det var, så mänskliga genomet kartlagt. Jag tror jag har det här, hörni, på mina lektionsfilmer. Vad är genom? Genom, det är all genetiskt material som finns hos en individ. Alltså inte bara gener utan allt det andra också. Det mesta är ju bara genetisk kod. Och sen idag så kan man ju flytta gener och så vidare med CRISPR-Cas och så. Då ska jag bara göra några sådana här... Skulle du kunna säga igen vad genomet var? Ja, och det har ni då den totala genetiska... Vad jag skriver då? Genetiska information som... alltså hos en individ. Då är den på individnivå. Och jag kommer till varför jag skriver den totala genetiska informationen. Ni har, jag har länkat till en begreppslista för genetik, och den tycker jag är väldigt bra att använda. Jag brukar säga, om ni har gått igenom alla de där, de är 55 stycken tror jag, eller vad det är, begrepp, det är ännu fler tror jag. Då har ni nästan ett C garanterat på provet redan, för att kunna själv definiera de här begreppen så måste man förstå dem också. Och då måste man plugga och sätta sig in i det här. Så den är ganska bra. Och där finns ordet genom med på den där listan.
kan man sitta och skriva i där själv vart efter man får information. Tycker jag är bra. Och jag går då i en sån här lektionsfilm genom DNA-molekylen, men jag ska ändå, ja, vi gör så här. Det brukar, det är en förkortning för deoxyribonucleic acid. Deoxyribo, det är en enkel sockerart faktiskt. Och nucleic, det betyder kärna, va? Cellkärna. Och acid, det är syra, det är en svag syra. Och det här är den enda molekyl som man känner som kan kopiera sig själv. Och det är ett villkor för livet. Kan jag väl... brukar man... Ja. Jag vill förklara lite om strukturen av DNA. Ja, vi kommer till det. Därför brukar den kallas för livets molekyl också. Man har inte hittat någonting i närheten av den ens på andra planeter eller ute i rymden eller någonting sånt. Och jag ska se om jag kan hitta en. Vi gör så här. Riktigt bra bild av den. Jag tar den där. Som sagt, jag brukar köra det här på tavlan normalt sett. Nu måste jag kanske dela om den här, va? Nu ska vi se. Det var ingenting. Ja, jobbigt. Visa en sak och så kommer en annan. Ska vi se. Eller nu då? Tappar den nu, min PowerPoint. På det här namnet på DNA så var det ordet socker. Vad var det andra? Nucleic betyder kärna, att den finns i kärnan. Acid är syra. Hjärna eller kärna? Cellkärnan. Det var ju också på 1800-talet. Man var lite osäker på det där med cellkärnor, hade man ju känt till det ganska länge. Jag ska se varför jag inte får in den där bilden. Jag fattar inte. Någon annan. Där. Här då, kanske. Ser ni någonting eller? Ja. Yes. Den där fungerar väl bra. Förresten, om vi ska följa lite i boken här då, så
börjar ju genetiken på sidan 128 var det, va? Ja, det var det. Ja, där har de ju faktiskt lite historia, ser jag nu. Med summererna där. Ja, men då så. Sidan 130. Nu gör jag för er. Och då har de en del där på sidan 131. Och sen så börjar de att beskriva DNA-molekylen. Men det finns bättre beskrivning längre fram av den. Och... det som var så svårt, det var att man kunde se en röntgenbild och se att det var någon vridning. Och man brukar tala om att det är en det är liksom en stege som är vriden, va? Med stegsidor så här. Och sen så är det stegpinnarna, det kallar man för kvävebasbryggor, kvävebaser. Och det är fyra olika kvävebaser då, thymin, cytosin, adenin och guanin. Så ni ser det ganska små molekyler. Och de kopplar ihop sig med varandra här. Så att det är två halvor. Ja. Så cytosin binder alltid med guanin. Och thymin binder alltid med adenin. Och på grund av bindningen med DNA så kallas för en dubbelhelix. Ja, en dubbel. Precis. Och den här är i själva verket packad också så att det blir kromosomer. Man kunde då på 50-talet, på 40-talet redan identifiera de här med olika, jag kan inte då vilka metoder de använde. Och det konstiga var då att man fick alltid samma mängd från ett cellprov, thymin och adenin. Och alltid samma mängd cytosin och guanin. Men aldrig samma mängd cytosin, thymin och adenin, guanin. Och då var det de här herrarna, framförallt Watson och Crick då, som förstod att de måste ha en unik koppling. Att det är de som kopplar med varandra. Och sen skrev de alltså, de satt där på sitt labb och klippte och klistrade. Och sen skrev de en uppsats på, det var inte många A4-sidor. Och fick den publicerad i tidning som heter Science. Och utan några som helst experiment. Och så fick de Nobelpris. Och det här blev århundradets upptäckt. Så att man kan faktiskt forska utan att göra experiment också. Det var andra som fick göra det åt dem istället. Vi ska se på sidan... Ja, som sagt, jag beskriver ju i den här filmen, lektionsfilmen med där, ganska bra ljud faktiskt, som heter DNA-molekylen, så beskriver jag varenda liten del av den. Vi ska se om vi har den i boken också. Och det som också var intressant, det var ju det här med livets uppkomst och så. Det har man ju också haft olika uppfattningar om. Och i och med att man då hittade vad man än tog för celler, från insekter eller från blommor eller från bakterier, så var det precis samma genetiska kod. Alltså de här fyra kvävebaserna man hittar. Och samma DNA-molekyl. Och det gav då stöd för att ja, livet har uppstått en enda gång. Och förmodligen på en enda plats. Och det har samma, allt liv har samma ursprung. Och där var faktiskt Darwin inne på rätt spår. För han pratade om urcellen till och med. Urpölen, där urcellen skulle ha bildats. Så han var ju inne på, trots att han visste alltså ingenting om det här. Det kom ju långt senare, 1953. Och han visste ingenting om arvsfaktorerna, de här som Mendel egentligen då. Som vi idag kallar för gener. Så att, men ändå så var han inne på rätt spår. Ni har på sidan 167... så ser ni de där kopplingarna.
mellan cytosin och guanin och thymin och adenin. Man brukar förkorta det där med CGTA helt enkelt. Och det är ordningsföljden då av de här kvävebasbryggorna som bestämmer alla egenskaperna hos en cell och på det sättet också hos en individ faktiskt så småningom. Så att det är... Och sen kommer vi då till, och där har jag faktiskt en väldigt bra, den ska jag ta fram, då går jag till modern. Jag ska inte gå in på, för det har jag redan beskrivit in igen, men däremot så ska jag, tänkte jag visa då hur den här DNA-molekylen kopierar sig själv. Och det kallas för replikation och det ingår i er kurs. Det är replikation, det är alltså DNA-kopiering. Och sen har vi proteinsyntesen, den kommer jag inte ta idag. Den kommer jag ta nästa gång. Och den brukar jag gå igenom 4 gånger för att den är så viktig. Det här är alltså väldigt grundläggande. Ni ska ju bli läkare allihop, eller hur? Eller hur var det? Om ni blir läkare eller veterinärer eller vårdutbildningar av någon form så kommer ni i kontakt med det här. Apotekare också. Jag har utbildat flera. Jag undrar så. Ja, skulle du bli apotekare, eller? Jag vet inte. Men då måste man kunna det här. Så skillnaden mellan DNA och RNA, så de har en kvävbas. För DNA har en thymin, medan RNA har uracil istället för thymin. Ja, det kommer vi in på lite senare i samband med proteinsyntesen. Ja. Det var lite... Det är på torsdag. Okej då. Ja, vänta. Vi ska se. Nu vet inte jag om ni ser min modell. Ser ni den? Nej. Nej. Då ska jag gå in och ska byta. Det där tycker jag är jobbigt. Man måste byta liksom. Måste byta. Kommer inte den in där nu då? Skrivbord. Den. Och då ska den komma upp här tycker jag. Så gör den inte det. Keyboard. Nu då? Ser ni modell nu? Ja. Ja. Och om ni bläddrar ner där på så att säga den här veckan då 7-13, då är det en hel del text som ni ser. Och sedan kommer så där mycket extra resurser. Ganska mycket. De där två är ju jättebra, begreppslistan där, instrueringsfrågor. Och det som vi har idag då, det är replikation. Så jag ska faktiskt öppna den. Men innan det så ska vi se om jag kan få fram den där packning av DNA också. Det är så att varje cell, ja det är bra, jag ska stäng av musiken bara. Varje cell har nästan 2 meter DNA. Varje cell. Och vi har ju miljoner celler. Skulle man sätta ihop det här i en enda tråd, alla celler i en människokropp, sätta ihop DNA-molekylerna, då skulle det räcka till solen och tillbaks 70 gånger om. Det är helt ofattbart vilken mängd DNA. Och ändå är det bara 2%. Ja.
ändå är det bara 2% av en sån här DNA-molekyl eller kromosom som består av gener eller som kan göra någonting. Vi bär alltså på information och vi vet inte riktigt varför vi bär på all den här informationen. Nu ska vi se, med den här lilla animeringen tycker jag är bra, för att den visar hur får 2 meter DNA plats i en cell som vi måste ha mikroskop för att se. Hur sjutton går det till? Jo, det går till så här. Ser ni den? Eller? Ser ni en animering nu? Ja, vi ser video. Mm. Då lindas DNA-molekylen först upp runt histoner. Det är som trådrullar och sätts fast där. Det här är vad som sker efter varje celldelning då. Och sen snurras det där ihop som en stor fjäder ungefär, som en spiral. Det är nivå nummer 2. Sen kommer nivå nummer 3. Då ska ni se att då blir det en fjäder, en solenoid. Så blir en fjäder som trycks ihop. Och den där hoptryckta fjädern, den kommer sen att väckas. Eller hur man ska säga. Ska vi se. Den sätts upp på en annan tråd och så väckas den. Kommer snart. En scaffold. Jag vet inte vad scaffold betyder. Där väckas den. Eller rynkas eller vad man ska säga. Och nu kommer den här i sin tur bilda en ny fjäder då. Ska vi se. Det här finns beskrivet i boken också på en sida där. Och sen trycks det ihop. Detta för vilken att de där sida i boken? Ska se. Det där ska sen då göra så att vi får en kromosom. En färgad kropp betyder det, var kromosom. Och det är på sidan 178. Det är bland annat. Men det finns på flera ställen tror jag. Men 178 har ni det. Lite grann i alla fall. Det kallas för. Ja, det är packning helt enkelt. Nå. Det var det. Sen har jag lagt ut, tror jag, här en liten film. Och den tänkte jag avsluta med idag. DNA-kopiering, en replikation. Vi ska se om jag kan köra den också. Den finns med engelsk speakertext och engelsk undertext. Varför kommer inte den fram nu då? Och ljud. Och den ska då, där var texten, okej, ta bort den nu. Den ska då visa hur DNA-molekylen kopierar sig själv. Och det märkliga är då att det behövs enzymer för att det här ska ske. Den första enzymen, den bryter upp de här kvävebasbryggorna på mitten. Det finns en vätebindning där som bryts. Och där ser ni, ska vi stanna lite här och var här. Där ser ni de här, det här T, tymin binds till adenin med en koppling här mellan, det är en sån här så kallad vätebindning. Och nu kommer det in, nu ska ju då en DNA-molekyl bli 2. Och det får inte bli något fel. Det får inte bytas ut någonting här. Det ska bli exakt samma. Och en sån här del här nu. Förresten, det kan vi ta här. Den här femhörningen, det är en enkel sockerart som heter deoxyribos. Den har 5 kol. 1, 2, 3, 4, 5. En enkel sockerart. Och P står för en fosfatgrupp. P det är en fosforatom och 4 syratomer. Och en sån här del, det är en byggsten av till DNA. Den kallas för nukleotid på svenska med K. Och då ingår en kvävebas, T, C, A eller G. De här simmar omkring i massor i era celler.
sådana här. För det ska ju byggas hela tiden nytt DNA och RNA och så vidare. Så att det är byggstenar helt enkelt, material. Men det behövs enzymer både för att sätta ihop och ta isär. Och just nu ska det tas isär. Då ska vi se hur det går till. Nej, det var inte den där. Kvävebas. Fosfat, deoxyribos. Ja, de beskriver här. Det finns speakertext till också. Och där har ni kvävebaserna, 4 stycken. Olika. TEPA, SATA, CTG. Och det är vätebindningar däremellan. Och nu kommer det snart ett enzym in, skulle jag tro, som heter helikas. Vi ska se om det kommer. Kommer det inte? Ja, det är olika riktningar på de här. Det är överkurs. Och sen passar bara T passar bara till A, komplementaritet. Va? C passar till G. De är komplementära, säger man. Nu ska vi se om vi får någon replikation här. Ja, det gick ju snabbt. De tog inte upp helikas som bryter upp där ens. Det var 17. Sen byggs det då på nya, med hjälp av nukleotider, då, såna här byggstenar. Nya sidor på var och en av de där halvarna. Och då får man 2 DNA-molekyler. Och varje består av en gammal halva och en helt nybyggd halva. Och på det sättet så får man då en exakt kopia. Där bryts det nu, den gamla, upp. Och då ska vi se. Ja, där har de gjort animeringar då för hur de bryts isär där, ja. Det ena byggs med och det andra byggs mot. Vi ska se här. Ja, det här var ju lite. Där är helikas. Det är den där enzymet som bryter upp kvävbindningarna. Där kom det. Så att de bryts isär. I själva verket så böjs den ena. Jag har en annan. Just det, jag har en på svenska. Vad dum är. Men den kan jag bara se i skolan. Jag ska försöka få tag i den i skolan. Att den andra byggs. Den böjs bort från den här övre, den undre. För att de inte ska klistra ihop med varandra av misstag. Och sen byggs det då på nya kvävebaser här. Det börjar med en primer alltid. Men det här är lite överkurs nu. Primas, det är startpunkten där då. Nu kommer det in nya nukleotider snart här. Ska vi se. Ja, det här är lite universitetsnivå, tror jag. Jag ska se om jag hittar en lite bättre animering kanske. Själva uppbyggnaden ser ut som en dragkedja. Ja, precis. De kör lite överinformation jämfört med vad vi behöver ha på våran kurs här, säger jag. Så det är nog för universitetet. Okazaki-fragment behöver ni inte kunna, till exempel. Det är lite väl detaljerat det här. Jag ska se om jag hittar någon som passar våran nivå lite bättre sen och lägga ut. DNA-polymeras, det redogör jag för på den här lektionen som jag har filmat. Att det sätter liksom, det sätter dit de rätta kvävebaserna. Och sen limmas de fast med ligas. DNA-ligas så småningom. Där kommer det. Nej, det var polymeras igen. Okej, de kör detaljerat. Där är ligas. Ligas, ligar på spanska. Är det någon som kan spanska? Vad är ligar? Ja, det är inte spanska. Jag kan spanska. Vad frågar du efter, förlåt? Ligar. Ligar. Jag vet inte. Ligament finns det också. Det är klistra.
klistra ihop, sätta ihop. Så att det där enzymet det klistrar ihop kvävebaserna så att de sitter ihop med de andra. Okej, okay. Den var lite kanske för komplicerad den där. Ja. Ni, förresten, jag har en fråga nu. Går ni in och tittar själva och letar själva bland andra saker än de jag har rekommenderat? Gör ni så eller hur jobbar ni? Hur menar du då? Och han, Magnus, ja, det finns till exempel den där biologiläraren Ehinger som har massor med bra saker faktiskt. Så ja, när man tittar så här så finns det ju massor, va? Min fråga är, brukar ni gå in och, ja men den där verkar bra. Ja, jag brukar kolla på flera källor som man själv kan uppfatta, bilda en uppfattning på liksom vad som sker. Det är helt okej, okay, men det är en, som ni har märkt så är det skiftande kvalitet på de här animeringar och grejer. En del är helt obegripliga. Ja, men det är väl det som är skönt att kunna ha flera källor, att man kan liksom hitta luckor och sånt där. Ja. De här, DNA Animation, då ska jag visa det är det sista jag gör idag här. Replication real time. Jag hade den där, tror jag. Den. Det här är, jag ska visa den här alldeles snart, men ska jag bara berätta vad det är. Här har man alltså gjort beräkningar för replikationen exakt. Det kan man alltså göra. Fråga mig inte hur fort det går. Och det här är inte en webbkamera i en cell, utan det är helt animering. Det är helt konstgjort så att säga. Det är simulering. Men man får en uppfattning när ni ser sådana här som ser ut som piprensare eller någonting. Då är det alltså realtid. Man får en uppfattning hur fort det här egentligen går. Och titta här nu. Här kommer ursprungstråden in. Och sen bildas det två nya trådar här. En på ena sidan och en på den andra sidan. Så här fort går det. Då är de här färgade då, blåa sakerna. Vad tror ni? Det är enzymer. Så här har ni då helikas som delar upp. Och sen har ni DNA-polymeras som sätter dit de nya kvävebaserna. Och då ska det ju finnas byggstenar här. Ni ser hur fort det går. Då ska de ju finna att den här är nu inte färdigbyggd ännu, va? Här uppe har den fått nya. Bara för att få en uppfattning om vad som händer i våra celler. Det är alltså världens produktion här, kemifabrik. Och det ska ju finnas byggstenar, de ska komma rätt, de ska limmas fast, enzymerna ska finnas och det här ska ske i rätt tid. Det här ska ju inte ske hela tiden utan det är bara när en cell ska dela sig. Innan den ska dela sig, precis innan. Så det är faktiskt ganska obegripligt att förstå hur det här fungerar överhuvudtaget. Jag tycker de här animeringarna är roliga att titta på faktiskt. Såna här, alla de här, det är byggt utifrån fakta så att säga, hur fort det går. Då ska jag gå tillbaks till, ska vi stänga den. Till Moodle hade jag tänkt. Det kanske var där i alla fall då. Där. Ser ni modell nu? Japp. Då föreslår jag att ni, precis som det står i början här, att ni tar den här, det står längst upp här till och med. Den här första lektionen, där beskriver jag DNA-molekylen väldigt noggrant och långsamt och fint. Och sen kommer replikationen här, det som vi såg nu är animering. Så de här två, jag tror inte de är så himla långa.
Det rekommenderar jag nu direkt. Och sedan rekommenderar jag att ni börjar med begreppslistan. Den ser ju ut så här. Och då kan man fylla i den vart efter. Och som sagt, aktivera redigering så kan man fylla i den. Och här är allting i bokstavsordning nu. Men då kan man till exempel genom. Då kan man alltså fylla i här då vart efter man har lärt sig då. Den totala, vad sa vi, mängden genetisk kod, va? Hos en individ. Så kanske. Eller någonting sånt där. Får man slå upp det och kolla vart efter. Och ni ser att det är rätt mycket med ord som man inte använder normalt sett. Och så är det med det här avsnittet. Och proteinsyntesen kommer nästa gång. Då ska jag försöka göra ett bildspel till den också. Och sedan kommer någonting viktigt. Det är celldelningar som jag tycker är jätteviktigt för att förstå hur könsceller bildas bland annat. Och då har tyvärr så har de lite fel i boken där. Då har jag tagit upp i moden. Men det kommer jag klargöra. Men det som är viktigt nu fram till torsdag, det är då lite historik. DNA-molekylens uppbyggnad, packningen och replikationen. Inte gener och inte proteinsyntes, det kommer jag gå igenom på torsdag. Frågor? Jag har en fråga om du uttrycker, jag inte fattade riktigt här. Kodon är väl... Kodon, liksom, ja. Kodon, ja. Det är väl som det startet och slutet det ingår i proteinsyntesen. Mm. Okej, det tar vi inte nu då. Nej, det blir för mycket då. Det är bastriplett. Kodon och antikodon. Ja, då stryker vi. Ska vi se. Vad ser ni nu då? Jag ser inte någonting här. Ja, i alla fall. Vi ser dig. Gör ni det? Jag ser inte mig. Ja, det var ju skönt. Slippa det. Men det här med DNA-delen och allt. Det funkar väl så i växter då alltså. Men är det samma sak med svamp? Ja. Det enda är... Virus är lite speciellt och speciellt det här corona, men det kommer vi in på sen för det har en halv DNA bara som heter RNA i sig. Men det mest fantastiska är ju då att det här är livets molekyl och okej, det finns då celler utan DNA. Jag nämnde ju röda blodkroppar. Längst ut på rotspetsar så finns det celler utan cellkärna. För de är engångsmaterial så att säga. Röda blodkroppar, de bildas. Sen så jobbar de med att ta upp syre och avge koldioxid. Det är deras jobb. Och efter 3 månader så har de gjort sitt. Och då går de till levern och bryts ner. Och sen så går de ut via avföringen som blir brun därför. Eller svart. Så att man ska vara... Det brukar man säga, alltså, ni vet, det fanns en som åkte till Nordpolen med ballongen, galen svensk, som heter André. Och han noterade sin avföring mycket noggrant i sin dagbok. Och folk undrar, varför gjorde han det? Jo, det var ju för att kolla om levern var bra. Och är det ljus avföring, då är det något problem med levern. Och han visste mycket väl där med trikiner, det är en parasitmask som angriper levern bland annat. Så han hade ju koll på det där. Och har man ljus avföring, då ska man gå till doktorn och kolla sina levervärden. För då bryter den inte ner de röda blodkropparna ordentligt, levern. Så att det är, och det är samma sak med urin, det ska ju vara ljust och inte mörkt, så att säga. Så att det är skillnad där.
det var en parentes. Men det finns alltså celler utan cellkärna, men då kan de ju inte dela sig. Och det gör inte de röda blodkropparna heller. De vita däremot, de har ju cellkärnor och kan dela sig och bilda sådana här B-lymfocyter och allt vad det heter. Det kommer på biologi 2 sen. Var var jag någonstans? Jo, det var att frånsett dessa då, så innehåller alla celler DNA. Och det spelar ingen roll om det är bakterier eller svampar eller växter eller djur. Det är samma DNA överallt i stort sett. Men den genetiska koden är inte densamma. Den är ju olika. Alltså ordningsföljden mellan de här. Men faktum är att vi går och bär omkring på till exempel några gener har vi som vi hittar hos gästsvampar också. Det är ganska fantastiskt. Och, men då kan man alltså både gömma liksom och visa DNA i svampen och typ skapa nya sorter eller mixa? Det var ju någon som nämnde CRISPR-Cas och det håller man ju på frisk nu på att klippa och klistra dem med. Utan att veta vad det är man gör egentligen faktiskt. Jo, jag läser mycket om det, men kring just andra saker. Men... Ja. Skriva om livets kod, sa de på Nobelpresentationen där. Vilket jag blev lite förskräckt över. Det ska vi nog inte göra, tyckte jag. Göra oss odödliga eller... Ja, men då ska man skriva om dödens kod om möjligen, men inte livets kod, tack. ja, jag vet inte. Riktigt faktiskt. Okej. Men som sagt, de där lektionerna som jag spelade in, det gjorde jag ju då för min egen systemkamera en gång i tiden, i en tom sal. Och då skriver jag på tavlan och det går faktiskt att läsa. Jag kollade det igår. Så att gå igenom de två lektionerna där. Och sen är det då sidorna som jag berättade om i boken. Och när det gäller... Ni ska ju alltså kunna de grundläggande strukturen hos DNA-molekylen då. Nu ska vi se var den är. Sidan 168. Där har ni DNA-molekylens struktur längst ner på sidan 168. Att varje sida är varandras spegelbild så att säga och så vidare. Så 167, då har ni dem. Ni behöver naturligtvis inte kunna molekylerna där. Men man kan ju titta bara vad det är för grundämnen som ingår i DNA. Och då ser ni ju ganska snabbt att det är en hel del kväve. Och det kallas ju för kvävebaser också då. Och kväve hade vi på ekologin att det kan vi inte få från luften utan vi måste få från maten. Får vi alltså från andra, från det vi äter helt enkelt. Vi kan inte bilda någon kväve själva eller någonting sånt utan det måste vi få från maten. Och sen är det syre och väte förstås. Och kol, lite granna. Så det är de grundämnena som ingår i DNA. Och fosfor, den fosfatgruppen, stegsidorna där. Ja, kanske räcker så. Cell-labben som man kunde göra i skolan, skulle man anmäla sig på något sätt då? Jag skickar ut en enkät i Moodle och då skriver jag upp, för att jag vill ha allting samlat. Och då skriver jag bara upp de tider som jag har. Jag måste bara kolla salarna att de är lediga också. Det borde de vara. Och sen skriver ni in er vilken tid som passar er. Och då ser jag hur många som kommer på respektive tid så att det inte blir för många va. Men har vi två salar då behöver det inte trängas, jag lovar. Och då har vi ju mikroskop och det jag rekommenderar att ni gör det i skolan för att sen
det andra var ju då att man kan låtsas att man har gjort det där och låtsas att man har tagit de där bilderna som jag skickade med då. Men då måste man ändå skriva en labbredovisning. Sen är en sak i labb, själva instruktionen som jag skickade ut till labbet, så finns det frågor. De är egentligen på slutet. Det var 6 frågor eller någonting. De behöver ni inte lämna in svar på, för att det var egentligen tänkt som instudering inför det prov som ni redan har haft. Så att det får ni göra som ni vill. Men det, inte, det behövs inte. Utan det ska vara en labbredovisning med en inledning. Och vad handlar det om? Det handlar om att vi tittar på olika celler. Ni får gärna göra en hypotes där. Alla celler ser likadana ut i alla organismer, kan ju vara en hypotes eller någonting sånt. Och sedan material och metoder, det tar ni direkt från instruktionen. Utförande, ja det är ju då att det är ju tänkt som att ni skulle ha gjort det här själva. Då får ni väl skriva om ni gör det hemma att ni inte har gjort, utan ni fick bilden av läraren. Det ska ju stå där då. Och när man gör den här i skolan, då kan man, jag brukar rekommendera att rita, för det är ju roligt och bra, och det fick vi göra när jag läste biologi på universitet, fick vi rita mycket. Och då så var det en del som sa, men jag kan inte rita, jag har aldrig ritat. Då får du lära dig att rita om du skulle bli biolog, sa de då. Titta på Linné, ja. Men... och sedan, men man kan ju också hålla sin webb, sin smartphone mot mikroskopet, det går. Och sedan, det är det som kallas för resultat, och det är de här bilderna. Och sedan kommer en diskussionsdel, och då ska man försöka få ut någonting av det här och berätta vad var det för skillnad på de här cellerna. Och vad skiljer växtceller åt från djurceller, och hur såg lavens celler ut, varför gjorde de det och så vidare. Och sen är det bara lite källor om man har tittat någonstans. Och ni får bara max C på labbredovisningen. Ja. Ulf, finns det deadline för hemskrivning av evolutionen? Ja, det står fel i hemskrivningen, har jag nog skrivit deadline. Det var 9:e, tror jag. 9 mars. Labb står fel datum, för att vi flyttade ju labbet. Det var någon som, Gustav, som uppmärksammade. Jag ska ändra det. Det står i januari någonting, men det är omöjligt. Så jag ska lägga in ett nytt. Men jag brukar säga så här, att en vecka efter man har gjort labbet. Jag ska se om det finns plats för det. Är det någon av er som... Vi kommer att göra labbet i mars. Ja, ja, då okay. Får ni väl försöka. Vi också har sista provet i mars. Okay. Ja. Genetikprovet. Ja. Är det någon av er som går på basår? Jag går på basår. Hur är det med fysiken, provet där? När kommer det? Så grejen är att vi har ett fysikprov och biologiprov dagen efter varann. Exakt. Och jag hörde det. 24 och 25. Det ska inte vara så. Nej. Jag har inte pratat med Peter, men jag har ett förslag där. Och det kanske, nu ska jag ta fram studieplanen där. Jag har ett förslag till även er som inte går då i basår. Jag skulle kunna flytta genetikprovet jag skulle kunna flytta det till den 2 mars, tisdagen. Jag röstar ja för det. Jag skulle kunna flytta det till den 4 mars. Och så gör ni labbet den andra. Perfekt. Vad säger ni om det? Det blir perfekt. Labb den andra. För då får ni
Ja, då får, alltså det är inte bra, och ni hade ett stort fysikprov, det halva kursen eller vad det var, ja. Eller? Ja. Det gör ju ingenting, för att evolution är ändå hemskrivning, så det behöver ju inte liksom tajmas så där bra. Vi kan ju lägga evolutionen den 25 då istället. Jag gör en ny studieplan så att ni får, och då får ni en vecka till med genetik. Ja, det är jättebra, tack. Mm. Vi brukar alltså försöka samordna, men det har inte fungerat. Vi har en princip att man ska inte ha två prov på samma vecka. Vi är det bara enligt basåret? Samma vecka. Eller nej, nu kör jag på båda. Mm. Nej, ja, det vet jag inte. Det är ju naturlärarna. Jag har haft dubbla prov varje gång. Jag har haft prov på biologi med en annan kurs varje gång. Med biologi och nu på den här kursen? Ja, så jag, varje gång jag har haft biologiprov så har vi haft ett annat prov samma dag. Alltså i en annan kurs varje gång. Ja, alltså det kan vi inte ha koll på. Om ni läser psykologi eller någonting sånt där. Det vi har inte sånt samarbete. Men bara inom basåret då? Ja, det är bara inom bas. Det har jag försökt i de 20 år jag jobbat på. Nästan var 17 år, Jesus, 18 år har jag varit på skolan. Så jag försökte alltså få sån här... Det skulle väl funka att ha två prov, bara inte dagarna efter varandra. Liksom. Kanske ett på måndag och fredag går ju. Men... Nej, men alltså det här är ju... Det är ju inte, det är bara det att jag får lite kortare tid att rätta proven på innan avslutningen. Det är det enda möjligen. Men om jag lägger, låt säga jag lägger då evolutionen den 23... tisdagen den 23, sån här lektion då bara. Och sen lägger jag labbet på tisdagen. Och då hinner ni få in labbredovisningen till tisdagen den 9 också. Då har ni en vecka på er att göra labbredovisning som jag brukar ge. Och då har vi provet på torsdagen den 4. Ulf, den här hemskrivningen, man kan väl göra den typ nu och skicka in? Ja. Slipper man tänka på sen. Liksom. Ja, visst. Ja. Den är inte så blodig. Nej, det kan, den var inte så svår heller, tycker jag. Tittar på. Ja. Men förstod jag dig rätt att då ska hemtentan, hemskrivningen, vara inne den 23 februari? Var inte det den 9 mars? Jo, det står där under. Men där står ju labbrapport cellen den 11 mars. Då står det ju rätt. Var det någon som... Men inte den som ligger på Moodle. Då står det inte... Aha, då förstår jag. Mm. Då är det bara ändringen där som inte kommer in. För det står januari där, eller hur? Ja, då ska jag ändra. Men jag måste ändå ändra det här. Jag flyttar alltså... Ser ni det? Nej, ni ser inte den kursplanen nu, va? Nej. Nej. Se om man kan dela den. Där. Nu då? Nu ser ni den nu? Ser ni studieplanen? Ja. Ja, det syns. Alltså, gruppseminarium ska vi ha. Alltså, det skulle vara så. Och sen... Skulle det vara så. Och... Nu försvann labbet. Så skulle det vara. Är det bättre? Ja. Och då har ni en vecka på er att lämna in labbet också.
Och hemskrivningen, den ska ju bara vara inne innan den nionde där. Men den kan ni göra när som helst. Ja, löst. Va? Det är bättre. Ja, men det har varit jättebra. Här har det ingen fysik alltså. Det var någon som viskade i mitt öra. Är Peter ute och åker skidor då eller? När slutar ni fysiken? Alltså, vi har sista provet. Är det väl den 24? Ja. Ja. Något sånt. Den här är uppsamlingsprov 8 mars också tror jag för fysiken. Ja, just det. Det blir ju tufft. Det blir ju i och för sig tufft för mig att få in uppsamlingsprov. Men betygen, man har ju en vecka på sig innan betygen låses. Uppsamlingsprov, det är om någon har varit sjuk eller om någon, vad tog du vägen nu då? Eventuellt får ett F. Men det är väl ingen som ska ha, va? Jo, kommer provet ta om... komplettera. Ja, vänta. Jag ska se vad försvann det nu då. Vad sa du? Kommer provet ha evolutionen? Nu det har uppdaterats schemat. Evolutionen ingår inte i det här genetikprovet. Ja, utan den är det är hemskrivning. Utan det är det som ingår. Det kommer jag lägga ut ett. Förstår inte vad den tog vägen än nu. Det kommer jag ju lägga ut ett. Där var det då. Ja, skriver om det kommer jag. Det kommer jag lägga ut ett sånt där. Vad kommer på provet då? Men det är ju DNA, molekyl, replikation, proteinsyntes. Sen är det här med korsningar, Mendels genetik också, lite grann om ärftliga sjukdomar också. När det gäller det här gruppseminariet så kommer jag skicka ut då en enkät så ni får anmäla vilket ni vill jobba med där. Det är ju lite tid till dess, va? Ja. Och det brukar ta en halv lektionspass redovisningar, ungefär 1,5 timme brukar de ta. Men då kommer det alltså redan på torsdag kan jag skicka ut den där enkäten. Så att ni får försöka tajma ihop er om ni vill göra grupp. Arbete. Det är rätt kul det där alltså. Man får ju fria händer så att det, man kan göra bildspel och allt möjligt. Delar man upp jobbet lite där. Men det ska jag berätta om senare. Okej. Okay. Då lägger jag ut den här sen. Och det kommer gälla då för båda grupperna samma studieplan här då. Så att för basår och klassrum. Båda får ju då längre tid på sig för provet. Det är väl bra. Mm. Ser ni vilken fin bakgrund jag har? Ulf, kan vi prata i slutet av lektionen? Okej. Okay. Tack. Vem var det? Akile. Ja, jag missade ju det. Ja. Det kan vi göra. Men ni andra då säger jag tack så mycket för idag. Tack själv. Tack så mycket. Tack. Njut av stranden. Tack.